Så nu när fram- och bakaxeln sitter där, då är ju nästa stora liksom, är ju tre stora pusselbitar i det här. Det var bakaxeln, avslutat, fram, avslutat, och sen är det ju självklart motorn. Den är ganska stor del av pusslet, om jag får säga det själv. Problemet med 360s, om ni inte vet, så har 360s växellådan på bakaxeln. Vilket gör att det inte finns jättemycket krantunnel här. Eller ja, själva tunneln är ju inget mindre än någon annan. Men öppningen här i början för växellådan är ganska liten. Vi är fullt medvetna om att vi kommer att få kapa upp lite för att göra plats för växellådan. De bra nyheterna dock är att motorn är placerad så långt fram original. Och någonting som vi också kommer få göra här för att... vi kan inte direkt ställa den på framvagnsparken, för framvagnsparken typ börjar direkt under vindrutan. Vilket gör att det blir en hel del utrymme typ härifrån eller någon sån här, där växellådan faktiskt börjar innan den kommer till torpeden. Vilket gör att lådan har smalnat av ganska kraftigt tills dess, så att förhoppningsvis så behöver vi inte sticka upp det allt för illa här. Sen skulle vi även vilja anpassa oss, eller försöka om det är möjligt, försöka anpassa oss efter kardan också. Så att om det är någon centimeter fram eller bak som vi har att spela med, så ska vi försöka få dit kardan utan att liksom kapa oss för sin egen som vi gjorde på 740. Jag och Jocke förberedde lite igår, lyfte upp stolarna fram och mattan och typ det som brinner fortast, så att det känns lite bättre att kapa här under i alla fall. Och kollar man på det härifrån så är jag i alla fall lite orolig över gaspedalens placering i förhållande till alltihopa. Det kan hända att den hamnar jävligt nära nya tunneln här, men ja, vem vet, då kanske vi får flytta dem lite grann, eller det ordnas alltid på något sätt, men det vore ju trevligt och för en gång skulle inte behöva bygga om 3000 grejer bara för att få dit en grej. Jag ritar lite på torpeden här. Så bröt jag ner de brandfarligaste bitarna på insidan. Så att det är ingen mening att stå här och fega. Det är bara sätta kappen i golvet. Here, in a greatly simplified form, we have the four elements needed in every timepiece. A source of energy or power, a means of transmitting power, a dial to record the flow of power, and a way to control the power. Jävlar vilken bra växelspak du har gjort. Ja, roterbart. Ja, nu är han ju rakish i alla fall. Oj. Ja, han ligger ganska bra i höjd också. Det blir tojt. Ja, jo, men det hade vi, det visste vi. Ja. Och som sagt, den är lite längre fram än vad vi... Vad vi räknar med. Ja. Ja, men vi har egentligen inte så mycket val. Nej, men det är ju han det. Han kommer inte längre fram heller förutom växellåda i infästningen. Exakt. Till, vi måste ju kunna... Vi hade innan vi började, då räknade vi med att vi skulle ha ungefär en decimeter till. Och nu har vi nästan två. Mm. Det är en decimeter längre fram än vad vi hade räknat med. Ja. Men han skulle ju kunna komma längre bak. Han skulle det. Jag har fram och tittat på den här sidan. Ja, gud, ja. Den skulle ju kunna komma...
jag kan mäta 5 cm längre bak på. Ja. Så att det borde vi ju sikta på. Försöka i alla fall. Oj, jag ser. Ja. Men han kommer, måste komma upp mer i framkanten då. Han lutar fortfarande framåt. Uppe framkant är den lätta biten. Ja. Uppe bakkant är jobbiga. Ja. Ja, den kanske lutar lite framåt faktiskt. Ja. För problemet man blir lurad då. Ja, precis. Man måste ju gå efter själva toppen. På den här sidan är den ganska bra, för då har vi fuel rail också att gå efter. Ja. Men som man hänger nu så är växelföraren till rätt i ditt hål. Ja, men kolla. Ännu en gång har vi en jävla tur med. Ja. Fast det blir ju som tight till gaspedalerna. Det kan jag ju lova. Ja, men tanke på ditt vattenrör också till turbon ligger mot bromsarv också. Ja, men det vattenröret går att kröka till kanske. Hur mycket ligger det emot? Nej! Ja, det är, det är bladmått däremellan. Ja, men. Jag vet inte om det syns. Vi måste ju in med grenrör, eller dampipen typ däremellan, mellan styrväxeln och, eller det är inte växeln, ja, rattaxeln. Rattaxeln och växellådan. Ja, huvud. Det kommer ju bli flexslang. Ja. Avgasslang från båten någonting. Ja, det är ju ganska häftigt det här då, Jocke. Ja. Lådan är också tippad lite så här. Så att det var han i Mogges också, men om vi vrider motorn lite grann så att tråget ligger rakt emot balken. Ja, det är inte mycket, ganska upp en centimeter. Ja, men det är väl en centimeter eller det två kanske. Kanske det behövs. Ja. Om vi gör det, då får jag mer plats till gaspedalen också, ja. För då försvinner den sidan lite grann, så det vore ju det är någonting vi borde sikta in oss på. Vi kommer åka stömma motorfästen på den här typ. Ja. Det blir hockeypucken. Ja då. Bra. Här är ju original. Ja. 360 motorfäste bultgrejen. Mm. Och sen är det ju två handlings sidan rambenet. Och här är Saab. Ja, det är Saab. Fast jag vet inte om det tänker hända eller om jag tänker göra typ ett blockfäste. Ja. För jag kan inte göra det här framfäste som vi gjorde på Morgans, för att då kommer vi inte återgöra någonting här sen. Men vi fick en liten motivationsboost nu när vi fick dit fram. Ja, nu. Och så nu hamnar motorn nästan. Ja, nu när man kan se bara här med växellådan i. Ja. Då är det ju, känns det som att typ ljuset i tunneln är på väg. Ja. Det var ju inte riktigt ett litet projekt egentligen när vi tog på den. Fick för det här. Nej, jag får för mig så mycket. Ja. Du får det stod ju inte bara Leif. Ja, nästa gång får du stoppa mig, Jocke. Ja. Volvo med Saab turbomotor, det har ju funnits flera år. De har ju kört med BMW som Supra och allt annat. Ja, de är ju Nissan passar ju. Men ingen som är dömd nog att bygga Bombert. Nej. Until now. Ja, precis. Det är inte den bästa plattformen att börja med. Nej. Ja, får se er. Senaste ni såg var antagligen när jag kapade upp torpedväggen. Vi har kopplat upp en hel del, skulle jag vilja påstå. Vi har kapat bort allting fram till instrumentpanelen tar slut ungefär. Eller börjar antar jag, beroende på vilket håll man sitter. En bit av liksom fläktplasten eller liksom vindtunneln, höll jag på att säga. Men det som styr liksom luftflödet fick vi kapa av lite grann också. Så nu får tyvärr de som sitter bak, de får ingen luft på fötterna, men men det får de leva med. Så att som ni ser sitter växellådan fast. Jag svetsade fast bultar i vardera sida av golvet som pekar ner. Så plattjärn, en bit rör och sen en god gammal hockeypuck såklart. Sen får vi hitta på någon spännande lösning med växelspaken här. För den hamnar ju på lite grann fel sida karantunneln. Men det finns inte en chans i världen att den tänker hamna på rätt sida. Så att, jag vet inte. Jag får väl typ sätta växelspaken uppe på tunneln. Och sen korta ner själva spaken så att den inte sticker upp hela vägen till tak eller någonting. Jag vet inte exakt hur jag ska göra, men det är ett litet problem i det stora hela, så att jag överlever.
Nästa steg är ju att hitta någon plåt och lägga igen där hålet med, för att jag misstänker att man inte får köra speciellt långt så här. Och här fram händer det mer spännande grejer. Som du ser så hänger det inga stroppar längre i motorn. För vi har motorfäst, otroligt nog. Det är inte ett lika coolt fäste som Morgan har i Leifen. Det är lite trångt för det kan jag säga. Ärligt talat så är det här i det här fallet effektivare än att göra det på blockfästen. För att förutom att det på ena sidan blocket är jävligt awkward att ens göra ett fäste, så skulle jag behöva typ antingen gått upp och över eller typ rakt in i rambenet från sidan. Vilket hade tagit upp mer användbar plats än de här fästena. För att nu det ser ut som att, typ här till exempel, ser ut som att vi är massivt i vägen för allting. Men det är faktiskt helt rent här. Men om vi istället hade gjort blockfästen på den här sidan, eftersom vi har turbon originalklockad, så hade den gått rakt igenom där tryckrörerna kommer vara. Och förmodligen var ganska tajt emot slangen till vattenpumpen sen också. Så att det är lite fitment just kring de här slangarna, men de går dit, så att det spelar inte så stor roll. Det får vara hur tajt det vill, bara det går in. Hej. Det tycker jag är bra, jäkla coolt i alla fall. Motor och låda som hänger i bilen av sig själv. Det är typ ett tecken på att det snart är över. Ja, det löste när man har gjort så mycket annat, så att när motorn kinda hänger där, då är det snart över. Så just nu ser planen ut som att vi ska lägga igen våran nya fina krantunnel. Ja, så jag får rycka bort allt där igen så jag kommer åt och svetsa tunneln. Men nu är jag ganska jävla taggad, vet du. Jag säger, är det dags att täcka upp det här jävla hålen nu? Så jag gör den här första biten som bara liksom behöver bara vara en rak plåtbit som jag bara böjer över själva lådan. Sen får man massera till liksom finlire med hammaren. Och sen får jag göra den främre biten där liksom torpeden skjuter iväg uppåt. Den får jag göra. Jag tror jag ska lyfta ut lådan sen och göra den ifrån andra hållet. För då vet jag att jag bara kan gå ifrån baksidan den här upp till hålet i väggen utan att behöva oroa mig över någon mått eller något sånt. Och sen har vi ju uppenbart sista biten här längst bak. Där kommer jag få göra, jag får göra någon täckplatta eller någonting och bara hål i för växellänkaget. Jag vet inte. Det är som vanligt. Man bara bygger och sen då märker man inte ifall det funkar förrän man är klar. Det är bara att börja kapa ut då. Se ifall man kan få fast någonting i den här jävla tyngdplåten som bilen gjorde. Jag har faktiskt stött på det problemet ett par gånger nu. Den jävligt kinkar den här plåten. Och så här ser det ut inifrån just nu. Som du ser har vi ett hål här också för, oops, det ska jag inte ha gjort. För växelspaken. Den är ju numera på ovansidan golvet istället för undersidan golvet. Sen ser jag att det är lite offset. Den är liksom förskjuten åt ena hållet. Och det är för att jag vill ha ut växelspaken på, ja dels så är spaken lite grann på högersidan på lådan. Men också så vill jag ha den pekandes utåt höger för att om jag sätter spaken mer åt höger-ish, då har jag hoppats på att få plats med handbromsen här på vänstersidan. Så ja, finns väl inget mer för mig att göra än att fortsätta svetsa. Eller vet du vad jag säger på svetsa? Jag är klar med
ah, fan, ja. Efter jag har gjort det här så måste jag ju göra istället för fuelcellen att sitta. Men efter jag är klar med det, då jävlar ska jag klippa av det här svetsantaget och slänga det i soporna så jag slipper se det. Ja, efter mycket svetsande och mycket slipande så är det äntligen över. Stor shoutout till killen i Holland vars uppgift det var att sourca material till bilen när de byggde den. Uppenbarligen en riktig miljökämpe som bestämde sig för att återvinna sjunkna båtar ur kanalen där nere i Amsterdam. Så att, och jag förstår att det inte enbart ditt fel eftersom förmodligen alla som skulle godkänna den här processen var kraftigt pårökta. Så, men om man bortser från hemsk holländsk plåt så är jag väl hyfsat nöjd med hur det slutar. Ja, egentligen bryr jag mig inte så mycket så länge växtlådan får plats och det inte typ blåser in massa grus medan man kör. Så att. Men ja, nu är det över. Kan man lämna det här också. Nu vet jag ärligt talat inte vad jag ska börja med härnäst. Förmodligen, eller ja, det spelar inte så stor roll. Idag kan jag inte göra någonting för jag har inga grejer för att göra någonting. Jag la stor beställning i tidigare veckan så att under nästa vecka borde det ramla in miljontals paket där så vi kan börja få någonting gjort. Men det jag tror vi ska fokusera på då ifrån början är att få fuelcellen ner i reservhjulsbaljan. För det är typ den enda stora grejen som är kvar att svetsa. Jag menar, det är bara en låda så att det är inte hela världen. Men som sagt, jag har ingen grejer hemma just nu så att för idag, eller ja, för helgen så är det skitsamma.